Magnus. Ja. Wie lebst du? Wie war der Sonne? Hei tykkur og hjertelig velkommen. Jeg vil gjerne først og fremst takke til alle tykkur som har stola tiltakene og hjelpt dere. Utan tykkur hei og ikke som bor til. Og takk til tykkur som kommet her til Hona kvöld. Jeg innskje og håper at dere får et godt Hona låt og opplysende kvöld sammen. Jeg begynte å planlegge til tiltakene tullet i februar måned. Det gir en av de heldige som er voksen opp utan å ha krabba meg en tett på meg. Själv har vi hört om folk som ung som gör sjuk, men jag har varit bättre ångat jag haft att på mig. Nu är stöden så bröjt jag, man har blivit äldre. Man har funnits starsfällare och hevet känningar och vinkorna som häva, som tyvärr jag har mest krabbat mig en helt tätt att synd liv. Och man vill gärna hjälpa, men man får inte hjälp. Inte beinleis och gossor. Man kan göra dem ett lustande öra, en kläm och hjälpa, vi har gjort dem omsorgande och sådana. Men man får inte beinleis hjälpa dem. Kvart och time som är sjuk, ett helt time som är jävlarande. I råkna vi att de flesta här har antingen känna onkran som har haft krabbamajn, onkran som kanske börjar mot krabbamajn igen, och onkran som har vunnit eller tagit kampen. Krabbamajn är ju den härliga sjukan som räcker öljan och vid åkra samtliga och åkra nedomkör. Tog bättre här också sådana fel som krabbamajns fel är, som ger allt det som tar kunniga för att hjälpa dem som är sjuk och dem närvarande. Nu jåsar det i månader och fokuserar bråskrabba. Kan man göra få kvinnor som ångade i löven om att ha stjärnan om att vara här och funnits bråskrabba? Eller att man göra få folk som inte ångade har funnits ilt i budgeten vid tanken om åker sjuk är känd som man häver som man ganska misstånd i kräft eller krabbar man. Och gräva något ötlönt det. Och på en eller annan mat har man nog ganska haft ilt i hållsen någon långt tog. Man är trött och kroppen är inte helt som man är att vara. Man har mest omkring knut. Är man så helt det gör så så tar man blomkanna och så får man veta att det är snack på sig. Men tankarna och sin ivån som man häver till den uppe i hela stå över i. Så som man vet att det bär en kälkor och det får stäffas att det är inte sjuk eller har inte krabbat mig. Men jag flyger det att det är värre att det får stäffas krabbat mig och det skulle jag så i hållt vid Tara Lufs härraste kamp. Det är bättre att det är flyger som vinner. Men det är stadväck. Allt för fast. Statistikerna säger att en av 20 kvinnor får bråskrabba en av 40 gånger livet. Jag har tagit sig av kvinnor här i kväll och be om hjälp till att visa av. För att detta är mest för en av folkamångt och pissa stötterna. Kunna dyker som jag har tagit sig av eller som jag har en avtal vid kommer upp och ställa dig bara här framme. Och det är i här i kväll 100 forsfolk omlai. Till att säga, om jag först inte lukar till att öll som var i här var kvinnor, så är det heta nökton av kvinnor som får stäffes bråskrabba innanför lövnen. Här är det ju åkvåslig töl och rejande töl. Och här är det bara det ena släga krabba mig. Det är ju så något underslö ägstnä, så kan man ganska förstilla sig hur statistikron är för att öll slöa kräft tillsammans, hur något folk i verkligen vill ha rakt. Och då är det så områdande att åker hjälpa mittelnanna krabbar med svällan är hjälpa. Ja, och hjälpa krabbar med svällan är hjälpa. Vi har snart en kvinna standande här för att ända mina välkomsttäller vid en örund och ser att gåa och seande Sanchin och Justin Thor Rasmussen. Kantan mysk och skutsen är en sol som skulle björst. Kanske kan jag hjälpa ifall jag också störst. Gär vi att mitt hjärsta alltid följa vill vi till här, där kunde vi ge som vi tog in och stå över. Där kunde vi ge och där kunde vi tog. Tack.
Ja, god kvöld, Igor. God kvöld. Och god färra att tacka för att ni har fått några vidlätta tilltäge. Det är nog och manar som jag, Rebecka, ringde om ett här och det har fyllt oss inte 20 gånger till att åker 20 vänner vi har sådana, det är mera sådana ballar och så som åker vid till, men åker färra så röjna och kommer tjugon där och finns gärna nog så detaljerade skrån som skulle ha fyllt sig i kvöld. Och jag har alltid kunnat gå upp med Ginna, vi börjar klappa här veck, skoj inte här. Kom, ge mig en klapp. Ett sera störst tilltag, och Rasmus, du kan presentera igång. Ja, hette Magnus. Ja, hette Rasmus. Ja. Bara ett var kommande kring hinn med en Arnefjall, eller så. Ja, jag vet inte, och att så att kunna du som ger det som och kunna ge för att så kvult på fredagsta maten. Och tätt kämmer det så kvult det visar hur stäff det kan gå. Ja. Och några par ska det slit jätter. Nej, och tacka dig Steve Arm. Och tätt kämmer hända för skälla det kvult, men och lucka tacka kanske det som är vi att här i det kunde dig köpa och kort att dricka. Prusnar stand och här är vin och öl och soda vatten och vatten och förskällt annat gott. Och här är vi sent så ett bord som åker för att äta i avtag och komma så långt. Och så kaffebordet här är vi som ägstna vill ta sajten här. Och ja, och ta vara nära underhållet. Ta kommer folk att uppdraga för igång. Ta läggare, synka och spela. Och ta kan du bara glädja ting till. Ja, och ta vara ägstna åker, kanske inte föreläsare, men ta vara några hållängar eller folk som säger några om från kaffebordet och finns ju mycket sen kommer att säga om sina söver och köra fram ett lotasöla sölan vid reisen drivande kvult och så blir reisen en stor skärm med 84 grunden här vi upp och söl till Molnegaller som man folk har kunnat bjöva på en av dag. Akkurat kostar för fyra gånger vi är vid upp och söl det är en grej som är så konkret. Det är inte annan på kvult i utvecklande men på ett eller annat tidspunkt så kommer det upp och bara och den stora skotjan här som säger vad du tölne och vad status är. Ja. Klockan 11 så är Uppsalan i Västerjön och så kan man liksom ta samman upp och säga att det är Uppsalan. Yes. Så och jag hoppas att jag tycker vi är på att också ha ett gott kväll samman. Och vi känner vi till första sanchen. Ja. Och Kim han skulle spela men han är kört där finns det vi. Så Rasmus han får spela först. Så kommer Kim sättne. Så det är så att som händer det här. Och jag tackar nummer 1, en så som ränder. Höjra ut kan du säga. Oj. En så åar strömmer ränder. Vallar håren tjamär. Och oj barme möjnen bränner. Långs ut om byggdagen. Skåa vittlar vötter i väljata sol och vind där vår hägen nu är skruttor laffer låt om fjadla tinn fälla i artigt bjökan tätjer kom och hejan bort vi mär vänte bygden är så bättjer måte och konsolen lär höjre fågla ljå och heja så tje säga fylltje mång dör och människo seglea tröj dör oj aj vallara sång ta oj äter dagsen sida kallet låt Sörvaldur
Jag har precis inte varit här. Jag har sett tors och det är det ganska så snett då. Så att ja. Men annars så ja. Det flesta några av Noah ett eller så här. Det var en stor lösöv om den där Klaxvik har en dam som de hade väl gångat till frisör att löve och hon helt av fram att han hade hon är ju mynt och så grulla väl allt och så ser att hon blev klippt och nickar i flyer för det så jag var respektfull och så säger han det så där var färdig så får ni ut det ganska så att det står speglar det ganska så nå det var helt det var lite när boar sen det där så ja en autentisk så dottern är så det och det är alltid åren det passar några för dem som såna för det. Så hon får till frisören och tar så hon skulle lita så här, ja. Och hon är väl sur en två veckor så hon är finns också något sura år visser och norr och så där att så spyr frisören och kosse vore. Men jag har det gott syr. Och så eller så sonen säger frisören spelar sonen då hur ska du klippas? Jag ska klippas akkurat som pappa. Jag kan se varandra. Han hör det gott. Då ja, nu håll dig att Anko för att förklara om skärmen. Ett skärd. Hur har vi det här göra? Ja, då du får tre. Ja, jag kan fälla så in här. Jag fäller lite snabbt. Allt du ska allt ha med. Ta vet inte. Ska ta. Ja tack. Nå, så är det ändå upp på sällan. Och i pausen, målningen hanka upp ju på, hvis man hoar för upp och hitcha. Annars är det de sjukotägarna första, Wilhelm Andresen. Här står 2500, det är det senaste boje. Så kan man bjåa, hvis man attlar bjåa på hand så bjåar man, och bollöjpan skulle över 100 kronor, så bjåar man 600 kronor via sänd sms till 3542 i fors. Jag vet inte om Rune kan inte bara scrolla ner efter. Det går så att det är i ymska pruser. Det är lista folk som själv har sagt kvart de har sällt målning 24. Och så här var åker så tidigt jag inte att ta i prusen hon är. Så läs att början av prusen hon inte är tan och brånar i söldprusen hon. Och man kan bjåa lugg in till klockan 3.00, klockan 11. Och det här är inte som en sån vanlig uppåsölla. Därför finns det för R4, 3-4. Det är mer som en sån salka rådkassan hon. Klockan 3.00 så ända söllan. Det är som är högsta bojan för att stäva ut. Och det är klockan 3.00 efter hansara. Inte ett klockan gjort nu. Så till klockan 11 kan man bjåa. Och alla peningar som kommer in härifrån för årskåren klickar vad man spelar i. Årskåren, årskärter. Fint, tack för det. Så till äntligen sända sms i 100 kronor. Till detta nummer. Vi ska ha nummer ganska standard så som man ser det. Det är nästan som en gestion. Men här är en annan slags vinnare. Och vi skulle ta en inslag klockan 19.30, tonlag inslag. Rasmus, skulle vi synka en sangkvar om? Ja, nu kommer vi. Ja. Tack för att jag fick lov att spela på att vi får in ett klavir. Tjena, kommer jag ett klapp. Ja. Det är som man släpper att röra vid det får in i forskningen. Right? Sina saker var ju där går på er hej på allt. Det blev så när hon gjorde någon fyrarmästare KOI. Ja. Det var något stort lov, ja. Det var uppe och hållade fyrarna samman. Bättre bandje fyllt i 105 så här. Okej. Okay. Ja. Hur säger han det? Ja, han hejde faktiskt fint oss. Han ångrar det blir bättre. Och då säger jag så vet jag, det har gått att ge svar bara banka det så bara fan för lite men ta. Du skulle ta nummer 20 till gott att älska. Oh ja. Tja Bubba Morstens. Ja. Och finna tonar sidan. Du
heter Peter Dahl. Ja. Eller ett. Det är en affär i vår här och få dig några att dricka. Vi har skit av tom och glöss. Ja. Från det då. Ja, det är det kom va. Mamma får ju svoj där. Hette som en snäll finne turen så tar Mikkelsen. Vad har det bära man folk? Det där snackar jag. Du hörs det? Han tillhör teatret där med jag har kortet till Vox. Han snackar ju nästan 80% att ta in. Snackar jag om man folk. Då kvinne turer. Så, är klar. Ja. Ja, minst lär för er att få dig något att dricka, så det är inte vanspektat totalt. Ja, och så kommer det första tonlaginslaget. Det är vid Elon S. Mortensen. Tack väl mot Elon.
Og Jens Varne kommer reisende av scenen. Hjelp henne, og hvem vil reisende? Kjenne med ordentlig klapp, kom! Ja, hei til deg. Som sagt så heter jeg Ellen S. Nei, det er Ellen Susanne, Morsensen. Og først vil jeg bare takke for at jeg kan være vi her i kveld og stole. Og ja, vi får spørre tvei lø. Det første leie til Gidi at jeg ikke kjenner, det heter Killing Me Softly. Words killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I heard he sang a good song, I heard he had a style, and so I came to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to softly with his song,
tide. Ja, ta nästa läge är Eitur Handa Mjörskan, tja Eino Terja. Han gick det ägstna till känna, en god klassiker. Han kommer här. Ur Mjörskan hon trojna till attor och attor. Ein evig andan så tant hålla i går. Tack för det. Huxa så vis eisen på på när som jag gott alltså. Det är ett ödel time. Ja, Kevin är där och klappar. Det är det sant. Kevin är där och klappar. Hon är dotter Olof och Diane, vi ska skriva så då in. Man följer ner om man ganska tendens till att utlöja familjen. Man ska alltid säga hur familjen vi har gått i. Här så gör vi det. Ja, om man har lött det så är mätaren klar här. Eller han är väl klar i lunch. Jag har inte känt det kallt, det har inte känt. Han är nog kallt för mig. Men, ja, jag var väck på sökande där när han är klackskyndig.
og arbeidende jammer, og han så sprer fått til søver, og så fitt han søver, og han sier at han, det var en aksjoriker, jeg bygde et hus i Klagsvig i fyrre, og så var akkur som måtte littast, og tar hei om en kranabil, så de måtte leie en kranabil i Klagsvig, og tar leie altså bilen, og han som var formet av kjønnen, vi ikke akkur her, de som var signet lastbil og kom, og hiva jeg til på plass, og skulle til på plass. Så sier han, vi en som arbeider her, han synes ikke norra liv og sjorøyne, norra for tunnelen i Korsier. Og så sier han, vi en tog, hver er vi og litt, hver er vi litt etter, hver er det som kommer? Jeg vet ikke, sier han, det var godt, men han sier ikke sånn het. Men egna brødene var så tjukka, det ser ut som han heit, vi er langt vi er egen. Så vet jeg hver han er. Så vet jeg hver det er som slipper han. Nei, som är som lite han. Ja, det är en av dem där. Helt av hugglum han men så. Ja, ja. Vi sen ska grejas för Lucifer, det är klart det är. Men då apropå det med att jag kommer ihåg som en liten fitta så där var. Där var en som var färd in i en sån här burger bar eller så där och sitter han äter. Nu kommer en äldre pär in och det beställer så en meny och en eka tallrik och ett eka glas. Og så tar jeg, han ekleier det, ja. Og de setter seg nyer, og så var alt delt i tvei. Mæter hun, han telt, så kører heltene av kullens nye til henne, og så talte han chipsene, så det var akkurat lykket nok av boen til leskene. Og så kører han sodavatten i glaset til henne, og det var akkurat lykket nok. Og så sette han seg etter, og hun sa at Petter bøyer jeg. Så hokser han, altså, det blir ikke til det her. Så får han iver, og så, sjön kan jag chepa till alltså och så tog han begynna att äta Nike och se med honom och be har vi gift jag trusch oil och att dela allt och att delt allt helt om helt nu äter jag och så får hon tänder att nå så kan hon äta. Här drar han av gasprutsen har blivit så öjlig och stor i Europa. Så det är ju rätt lämmer ett sätt att han. Men annars så tycker jag de flesta av folk som sitter inne i minnast att höjna att man skulle förskräckas i himmelen. Om man har något där gav det, mamma har något där gav det och man måste äta att höja att Jesus grät sitt land. Jag vill säga att Jesus han grät inte ett litet tjock, det vill jag säga. Jag vill inte säga att Jesus pappa skulle vara grattande i sång på grund av mig. Og et annet som eisende var, så han til at bøtten i Afrika er ikke noe etter. Og til han måtte alt måtte etter, så tog jeg at bøtten i Afrika var så svang. Og det er faktisk det samme som vi kallte han, det her eisende, at det er veldig ikke. Det er ikke så mye skyld av bøtten i døy i Afrika. Så gjør han til etter at jeg kom til, og Ørselig er det rett å se han, ja. Jag vet inte ska jag vi, men jag vet en 130 pund i brillen, men anka brillen, det vet jag inte. 130 pund? Nej, kilo har jag haft. Det är bara en liten väckrör, alltså. Ja, väckrör som sjön där, att hofta. Men jag kan lycka mig inte, så sitter jag. Men jag halter att nu får jag åka sinja en sank, stått en sank, så får jag begynna vid att få gnetta. Ja. Klarar du att sitta och klaver här? Tack, klarar jag inte. Jag vet inte, vad är klaveren stilla till? Det har vi inte annars. Kom, kom här. Ja, Kassel Sinjan. Nej, chill. Sitt så ena. Ja. Jag kan med, jag kan göra det. Åh, jag ger det. Yes. Ett så sena. Jag sitter så ena, ja. Det är mina gärna Sinjan vi. Ja, då. Ja. Man får ju dra. Hallo. Ich sehe dir so einer wie Wale Eichel. Oh, hoch sie um dich, mein Elskaja. Da lebt ein Herr oben über. Du soll in Fenior. Og stjøtner nær glidra himmelen. Nå sitter vi. Er ei mæra snæ til Texas bor.
pastor mun sæl loy og nu við atur sína sæman er vi longsli in ta tjeti og fall Texas book Iver prerians flötter fjöll och lull Er reimer enda langa vid Tvöje skuld i hittat je Möjn ästor, möjn säger Ja. Visst är det som undras är ju kvar att det är så lagt och syns jag. Det är inte någon vanfolk här. Jag har lagt stämningen. Nej, inte stämningen. Stämningen är vår. Så jag säger att jag inte har troplag av syns jag vid. Eftersom det är så öjla och konfolk mot vanfolk. Om jag lojar är syns det kvult. Ja, ja. Alla gånger nog. Och för att göra så nu, att nu får jag att få en ett i livret. Och jag tackar ett eller något bor på Gantjön, men man begynner i hesten endan her, og så, man skal ikke etta som man etter, men kører på tallertjen om man etter, og man hører rundt. Og systemet gjør man skal alle være rundt, da. Så at, Rasmus, kan du bare køre noen bord oppe? Ja. Nei, det begynner her. Du, er det så oppe tallertjen her? Å, halvt kjapt, jeg visste ikke. Her. Ja. Så är det och för att köra upp här. Okej. Dai dai tada. Ja, det är det. Vad ska jag för tänka upp på här? Och heter Borg här snä. Och heter. Det så tror jag Borg på banan vägen, va? Och det ska börja i hästen ända någon så kan jag det runt. Okej? Okay? Tyst inte för tanta. Tigger här, sitt här. Och här är öjlan lag läckerst. Annars så är det färre bärarna att få sig det som herrar får. Ja, så färre går vi här i skrande. Det som inte är färdigt att äta, att äta vi här är ett annat problem. Kan säga att det smakar mer gott. Allt det, ja. Jag har alltid fått köra min part. Nej, två. Och för att synka en fällasank nu. Och så kommer Evi upp och synka att han har förut gått. Och att tacka. Ett sunnekult ur plantagen. Var 12. Eller så var det en dama vi har bor här nere. Så var så bantje för att hon inte fick äta. Åh ja, ja. Oj. Nej, det är som du fortalte Johan på att det är vid putten i Afrika och sånt. Ja, ja. Tack en glad. Ja. Ett sådant kultplantage nummer 12. Ett sådant kultplantage nummer 12. Där sitter två liv och liv. En jänta och en trång. Nej, nu har
vårt i ett långt. Stöttor och mana sida ena lötor och mana men så lövat är upp i en kvön där var näka som gjorde dig klön detta att han finner dig lag att sånne kulde plantar kön i. Det tosa om stjärnor och månar blir att jag syns jamen. Det är bara en måne, men jag kan ha som en agent. Hon hörde att Jupiter är nuttjo månar. Det var alltid på Erik. Läraren så säger, är det alla nuttjo upp i sen och lösa det? Men nu får jag tacka väl emot i evigt hausen. Juhu! Och hon hever om galanan Jens Marna och Kim Visser. God kvöld. Takk for at du også oppgjør å vite litt her. Det er ordentlig stort lott at slippe at jeg stoler sånn her seriøse tiltak nå. Det er nok så ringt jeg vil ha sanger til akkurat det tiltak her. Så jeg har valgt noen sånne sanger som gir dem godt av synsja. Det her er så første for jeg for å spille hentene her live. Det her er en gammel sanger fra Don Williams. Og jeg snakker etter Lord, I hope this day is good. Deilig intro, Jens Marne. Ja, ja. Ta intro inn. Vi tar helt spalt noe sannsynet for. Nå kommer intro nummer 2. Og han er ui fratt. Yes. Thankful, Lord, I know I
för det. Han är fast på hin. Ja, han nästa sankron. Till Einchwa to Jots. Det var mamma och dotter. Öyla nog var goa Sanchez som det sjunkte i Nashville. Mamman är så dej för korston. Men det är sankron han heter Mama He's Crazy. Handlar om att vara förälskad. Someone like you said would come along. He's a sign, so unlike any man I've known. I was afraid to let him in, 'cause I'm not trusting kind, but now Gjev dem hon eit ordentlig klapp, kom. Ja, så har vi finnet ikke en... Annars så fikk jeg vite fra Rebecca at jeg vil ikke selte noen låter som er her i kvöld. Du tar oppi.
Här är det ju smärtor så att jag vet inte hur ska göra det som att jag köpa. Bara köpa en boilad snäv. Så det är det så att han vill ge. Man kan bjuda 100 kronor kanske till att de var uppe här 325 av 33 och så kör man upp mot det. Vi har hört vad det kallar er läge till detta Sancho som tycker att han finns ju runt nu, fälla sankor. Och det är Dagfinn Olsen i Vaje som är vår ystan. Han sitter nere i Spanien också. Ja, ja. Så sände jag en vinnare av tanken till Solorske. Det är 45 grader och stilla. Nej, jag vet inte. Och det är 5 grader och 50 meter sekunder. Alltså, inte kvult på oss. Nej, men det har han annars haft allt året, alltså. Ja, men det... man blir aldrig irriterad om det är så skär, inte om det är grovast, alltså. Det är aldrig sådär, alltså. Ja, klar, igen? Ja. Lettischinga. Ja, så måste jag. Gott att synja. Och så här var går om på för Krabbamansvälla som kommer att sända. Det är väl. Kvöld alt sammen. Jeg heter Jansi Gårdløkke og daglig løyer til Krabbamannsfellene. Det er et fantastisk tiltak. Og størst opplevelse jeg kom inn i kvöld. Og størst opplevelse jeg var ordentlig, ordentlig rørt. Bare at jeg kom inn her, det var så fjollt og høyt og flott og pent oppdekket og gode mæter og alt så vel tilkjørst. Så man blir ordentlig rørt at vi er så bakka så vel og punter og er arbeid som vi gjør i Krabbamannsfellene. Det er vi til rævlig, rævlig takk som fyr. Martin Torborg, og er en kjentor, danskor og verksetare, hever øyne for sagt, at gøy hos godt silver. Folk å gjøre gøy hos godt leverløyga godt. Og det er just det man kan si om Rebekka Olsen og er stidtakker til dette tiltak. Hun fikk et godt hosgått som hun kjøttkjørte til Vereløyga og store, store takk for det, Rebekka, og alltid som har vært tidlig så vel under vi henne og gjort til.
Eit megnar tiltak, bei tónleikare, frasøvfolk, einstaklingar, listafolk, fyrirtøkur og nekk onnur hava veri skjót at takka lekva takk saman við Rebekku, so hetta gjørtist verleik. Fyrir krabbamannsfelagi eitt gullverst. Hetta tiltak við til að hjálpa okkun at hjálpa. Umlei 200 trus tilborer av krabbamannen vera stafester om ari i fyrjun. Omlai 3 kvar personer fær oppa 8 eller annan torspunkt i løyvenon stafest krabbamannen. Og man kan säga at öll hinne er jo ervarande. Krabbamannens tilborner i fyrjun tar ökjast i tale, og tale er nærum tvåfaldat de sønast og 3-2 ærene. Av nekvun avbåten og gestun i okkara løyve er krabbamann øyna av tøymon avfratta kjentu. Vi tar öll uppleva hvordan krabbamann øyrendalest kjer seg inn av människa så tar rækkar bæit han sjuka og öll teg som er rundan om. Tøy er gott a kunna hjelpa og lagta omtja tøymon som heva eller heva haft krabbamann tja familjon tøymon tøyra og òsne tja tøymon som heva mist. Mer enn helmingren av tøymen som får stafes krabbamann gjøres frusk. Og i det livet folk nekker langer vi sjuke, tog vittgjøren og vittgjører tilbøyene gjøres fløyre og beter, og det er godt. Hakstam og maler til krabbamannsfellene er at ånden skal få krabbamann. At krabbamann skal at han blir løst. Tog opplyser vi om krabbamann sjuke og fyrbyrdjeng, stoler og opplyser om granskjeng i krabbamannet. Bæði gransking og vísind gera stór framsteg og verða ausni granska og krabbamann í fyrjun. Krabbamannsfélagi hefur vart fúttjarlegan stól til nekra granskingar verskatlanir og vónandi kunnu við til heima og ein dag vera við til að koma krabbamannsgatni nærri og vera við til að lausana. Ta alvarslega sjúka kemur inn í lífi það ikki best hann sjúki sum verður avurskavur. Men öll familjan kemur ui en a trupla stövo og lufsglegin veri høyt. Geranstavren tjadu sjuka og tøymun ervarandi brøytist ofta fra tøy som man platti a gera til kaos, bei praktist og kjenslilega. Allt er örvuse. Nekvar nutjar og vanliga stövur taka sig upp og man er nekva tankar og kjensler a strujast vi. Att få stafes krabbamann är ofta en ekvislig upplevelse. Krabbamann är ofta ett negativt lata år. Hos krabbamann är det en sjuka som nekblå fruska så är det som om teppe vi riv i undan honom och tankar om liv och deja vi sätter i spel. Nekv övvisa och osäkerhet kunde vara om nutja stövna och nekv spurningar kom upp att vänta. Okkara röntur i krabbamannsfellanon är att ha i allvarsliga sjuka eller att deje kommer in i livet och en familj så kommer nekvar otrygglöjt in i familjerna och det kan vara fyllt vid ötta, sorg och storan. Och i krabbamannsfellanon har vi ett nekv i mest tillbå och folk är alltid välkommen att vänta sig till okkon för att få hjälp, rå och vällöjning. Jag ska ta och lägga detta eller lägga träet at folk nøyest å sette seg i samband med okkom til ikke så løs at vi får vite om folk som får stafes krabbamann. Det er den ikke som halter at vi får vite om alt, men det gjør vi det ikke. Da er det viktig å si at folk er nødt til å vente seg til okkom for å kunne få hjelpene. Vi får ikke vite om folk som får krabbamann. Vi tar daglig samband med nek folk. Både de som er sjuk, de som er av, og også de som har mist. Öll skulle hava möjligheten att få hjälpena och tog er det ösning i utköpes att få hjälpena från okkom. Okkara tjattni uppgava i felanon är att hjälpa följtje här krabbamån i våren en pastor av torra löyve. Vi hjälpa du sjuka och tar man ävarande att finna och visa av glottar så lätt att hesur kunde vikas mest möjligt så vånen,
ljøse og løsmøte at du kunne spyrre. Okkar oppgave er øsne at avvirke og hjelpe myndeløkene er bedre om omstøvende til hessen sjuklinga bølge. Tre folk starves til krabbamønsfellene til daglig. Og skrives da folk nekra tøymer vikene, og så vi två sjuka røkta frøyngar, vi drikker rundt innan øtje. Vi tar telefon til kvendte fra månedet til frutjede, og vi bjøver til sjuka å komme til personlige samrøver, og ha øsne samrøver ved familier og ånder av hverandre. Vi kjøper for imenskene samtale og bøsken, bare for teg og ære, eller hava vi er sjuk, for tøymen av hverandre, og for tøymen som hava mist. Og i samrøver bøsken hitter man ånder som er støve. At tåsa vi ånder som er støve kan være godt og møyningsfullt, og er ofte første fete fremme mot å finne fotafest i atter. Øsne kjipa vid fyra en rød av øron tilbåen, så som rørslo tiltøkken, imsa stedan i landen, øsne er sjore, gongkoturen, honaløtten, undervisning, rastevnen, skøyen og så videre. Vi tar på øsne en sosialrådgjøvere som knutter av fjellene og i veløyer og hjelper i samband med sosiale spørninger. Vi tar på en hjelpegrunn, her folk vil krabbe om en kunne søke om fortjærlig en stål. Vi tar også en grunn ved peningen fra sykler at det er ikke noen til Rynkeby førjer. Og ur hans grunn stoler vi familien som har alvarslige sjukbød. Og ur hans grunn stoler vi også en gransking og alvarslige sjukbød til bødene. Og så har vi den nekk kjølpøyen som er knyttet til fjellene, og vi tar også flere ambassadører. Hese gjør at et mekner kjølpøy i arbeid for fjellet. Og et arbeid som gjør store mån og som for deg og åkken gjør gode mening. Utan det kjølpøy nå er ikke mulig til å fjellet noen av røkka så vore som vi gjør. Det kjølpøy nå er en av grunnstøyene under åkker arbeid. Og en pastor av dem kjølpøy nå har kjipet seg i imiske bølger og kjipet for øynene rød av tiltøkken og tilbåen. Og fjellet i fylkjør øsne vel vidt hvert i henter av krabbamønnsøkjene, og røyner vidt øsne atle tøyene gjør dere avvarskene galtene til her til nøyet. Og vi røyner øsne at avvarskene myndeløkene til å bøte om omstøvende til tøymen som hever krabbamønn og tørre avvarende. Øynene stod inntøkene til fjellene er lima, gjalt og gaver. Det er ikke noe som er helt avkjøpet i hese vær, og for at krabbamønnsfellet kan hjelpe, er togjende at det er noe som retter en hjelpende hånd, øsne å få pening til vei. Det er fløver til allmøyde at det vil kjøpe for hese som tiltak, og det er veldig mål. Vi er over ferien og er mjøk om det store og velvilt fra fire kjøpere, og øtlom tikkene gjør øyne til annen hånd, takk av lot og hessom tiltakje og stola. Vire av hessom tiltakje fevner nek langkur enn ta peninga oppad som kommer inn. Tøy, öll og lot takka og stola takka lekva takk saman og er vidla litta byrar saman vi okkon. Øsne vi av varspa ljósa krabbamoin og tei og gjerra sjuk og tei og missa og familjur torra. Vi tikkar av personliga stoli og lot okko er tid vi til å gjøre silver til gull. Takk for det. Ja, takk for det, Jansi. Og så til Fergra Bjoa Fincher Mikkelsen oppe på Patlån her, Kjørsve Alfincher. Hun kommer å greie fra, så hun står som sjuklinger og er hverandre. Kvöld.
Då har vi ytterligare en stand till Sucha Nyradikon. Då har vi helt travera jämn vid folk. Jag fick bruskrappa i 2006 och ja, det är det. Det är det jag får bruskrappa och måste så gammalt. Men och köra stadväck ut och i. Och jag är i Lutelbutten 2, ett lag 12 år gammal var tvillingarna. Mamma var ett och tjata mamma igen och var Danmark. Och tycks man lyse kvinnor tycker här är vi i Eisne. Jag vill ena för när fyra här i skolan och snacka om det. Och jag vill ena för när vi är pjusen och Eisne. Det är först att få krabba och få det vita. Det var uppe i Heilot, tog jag att jag var i havn, och i havn säger det till att det var inte krabbe, det var kiknebrötningar. Så att, och jag vet inte, jag blev inte opererad i havn, jag blev kort till Danmarkar. Och så säger lackna vi med sete och abriksna, jag är sett med så abriksna. Så säger han, oj, men tusen stora brinker, här är inte problem, och det här kan ta knitchelen ur till krabbe. Ha, säger jag. Det vet jag inte om. Jo, det var det. No. Så begynte han att snacka om kemo och om strålor. Och detta var septembermånad. Så att jag tog till Jesu Kristi namn, alltså jul och allt det här för allt det här var man kom hem efter. Men så lades det inte till att jag blev supererad. Blev kort hem efter till kem och kunde man få i havn. Men jag tror att det inte är förtalta firmer i havn att jag har bruskräft så vill jag öjla ytla färre här att. Men det gjorde jag så. Och jag fick tjej kem på handlingar. Och vi utlångt som här fyllt kört och missar hår. Och ja, bollnar ut och allt möjligt. Och så ska du ha strålar att han har. Och åker jag sultbrudlopp, Lars och jag och fru i Amni, och skulle tälta det samman, du kan gifta det samman där. Men jag ville inte i Vepius i Parutje, och henne ville inte att det skulle vara i Onko Parutje. Så att det enda av det jag var bara Danmarkare i Sommarius, Utsommel, och var 25. Och så var jag här. Och jag kom hem annan påska där. Och tre påskamorgon flöjde Lars och jag ner efter till Tafbjöntje på Astralt. Så skulle man ha, och då skulle man göra formar. Och så tänkte jag, alltså formar, vet jag. Det är en plastikpåse vid skunkom och kulom. Sånt blir lagt ner av, och så ska det lägga det ordentligt gott. Och när det ligger ordentligt gott så släpper det luften ur, och så blir den här. Det är hevet du så vitt dig, kvirja för du får in i ett astralrummet. Det var så i ordan. Men allt tid som jag finns tid här hemma måste jag tacka om att det är. Så kvällde fyra som blev opererat jag fick radioaktivt spröjta in runt om vörsterna. Så då jag får in så klockan 6 i morgonen blev mötte jag. Och då jag så kom in så hade jag sett om att det spröjt sig till ett eller annat. Men det hade jag inte så i ett färskorar. Och blev ut att skriva klockan 6 i morgon nätt. Det var det. Men, ja. Okej, okay. Då får jag allt skriva allt. Men strålarna, det får som nyrta. Och i april, och kom hem efter 5 juni. Och jag säger bara till flaggan att jag får hem efter till Grönlandsstäderna. Vad ska man säga? Och så gick det ut till kanningar kvart halvår och i 20 år. Men sista kanningar jag mer tar för lärst till det första jag ser. Så åker jag köra stadigväck nu i 16 år och i krabbaförsökning. Mått känna ut till, han ska känna öjla lite till. Det är snack om omkran som är tröst och han och det kunde jag snacka. Ja, jag vet, det är något. Men han och två äror är det här enaste som jag vet om som jag har akkurat det samma. Han har ungan strupa och han är ung. Det är att ta plåster från här på en så suttjuk och lyckan är lunkna. Och grejen här som det här var så säger jag att jag är kvät er
Nu vill jag inte lite. Vad är ta och för ut så har vi alltid taske. Alltså ta hjälte. Tui at hetta punkrum sum hjave sum alt ta jalla sjúi. Og her lukka frá lummalikt til bustur til skjunkumringar plostur filter som man ska trysta pincett du tar måste eisen rensa vi nu i. Og pincettene måste jo, du nøsner honom, hun fungerer ikke. Han antar ikke nøsene. Han hever, for jeg ser det rett ut, bosmen inn i holsen. Det ikke nøsene. Så tar man med eisen rensa. Men ta i han fikk så ut og ble opereret vår og alt dette her nyrre, og hette fyrre ganger alt i Danmark. Og åren han ble opereret vår, i 16 fikk han stråler til han kom atter i Åretjan, ble opereret vår i Nøytjan, og jeg synes ikke at han er her ved. Og ja, han faktisk går nesten holdsa, og så rett her korta treet, og så er alt same på at. Og vi vet, sier vi omkring ene for nær, det er også skjedd det. Hvis han skal ha først hjelp, han kan ikke få nøsene, han må få han inn her. Og så strøyes det også vi, alt mulig, alt skal foregange her. Og da han skulle bli utskrivet av nere, så, eller da han lå her på, det var januarmannen, mist ute, jeg gikk av Rydsjukhusen og hjem, så så det astorde du alltså till så mist och kärve och allt det är fast att är skuld jag där är rope och är skrutje och är gråte med ganska att vänner jag har visst något kommer efter det är fast att är så någon kleon att det här kom så långt ta ett långsam ivsta i allt det här är alltså vad ska man säga och vad ska man göra och det är så bortom man säger alltså vet för att försvära sig självarna. Ta jag så blir utskrivad. Så för sjukhuset så ringer och säger ja och nu får jag hem och bussen skulle komma här och det finns ju fyra påsar av utlandet ner. För utan en sukara och en lavakum ropade det där är bänt. Och allt det här vi gick om. Så kom sjukhuset innan så säger han måste sättas ner. Då är det alla och sjukhushotellen säger att jag at han kan ikke komme hjem utan du kan rensa det. Og det var rævlet. Først til deg om affæren vi så bostene inn i Holsen. Men jeg gjør det at han, og jeg gjør det så igjen, og det var ønsken han har gjort det. Og jeg klarer det, og jeg klarer det. Men det er så nok du møter av sånne bortom tingene, og alt det negative, det tilgjør så forbannet nok mer enn alt det gledelige. Som til dømes, til augustmannen, og alltid at jeg renner inn til henne, vet du, til ventileren i ferden, så får jeg lungeabtendelse. Så jeg finner ikke en saltvannsforstøvere. Så stod jeg, så jeg sier vidt det, og hva jeg gjør, at jeg skal avlevere natt. Ja, det måtte jeg tog at det var togjen og i buttene finnes jeg ser virusen, ja. Og det er åtte per trutjere sjuksene. Det var så leie. Og så sier onkel, men hvis jeg var tog, så er jeg ikke ferdig inn. Jeg er bare helt behjelt igjen. Nei, nei. Jeg lovet det at jeg skulle få en natt. Og jeg får så her. Og han som har givet med han, hun fikk en natt. Og hun råpte jo en ære at jeg vil nesten slippes ned til at han hoste i stedet. Og til jeg kom til det, at jeg måtte avlevere ham. Jeg prøvde å ringe av gøymselen i havn, og vite om jeg kunne få ham først over ham. Det kunne jeg ikke få ham. Tog jeg gøymselen lukket klokken 12. Og et her var klokken 2. Så sier vi, Lars, prøv at du skriver til gøymselen, kanskje at det ikke er for en heim. Men det var det. Så til jeg også kom til Danmark om kvulte. Og så satt jeg inn i underløk og fikk meg kaffe, og så skriver han og sier, kom opp. Og jeg fikk opp. Og ta ligger han her og rystes og skjelver, og tenker han ganske øyelig hukte på at han skal ha en hospitalsong.
hon knirskar som jag vet inte kvärt. Kvör jag för han hostar eller ger ett eller annat. Så att han ända i Bispebjerg tog av rujusjukhusen hur man inte lungavtändelse. Så här måtte jag också om nottna. Han hade ganska finsta lukal om att han inte är i förstövaren. Men hvis jag haft han så kanske han inte är i hångt med i förstövaren till dömsa. Och allt vi utlänges ner. Alltså ventiler och honom. De flesta halta till att åttast av här till ventiler. Det är det inte. Det är en pickelutol. Det är så att jag inte kan, hvis jag visste det. Det är så pickelutol, men jag har en ny här. Han är skiftet 23 år. Så jag nu nöjtja. Som jag har det. Allt livet. Pjörst omkant jag skiftet. Han är skiftet 23 år. Sista förrän jag blev skiftet det var 18 august. Och Bjarke hållslagten i havn, han fick han inte ut. Så han nu var vid omkant, så jag antar. Och för nyår, han blev sejma och sejma. Alltså spysröret är sejma att det. Han ska inte snacka. Han kan säga att omkant kan ska förstända. Men han ska inte snacka. Och stadväck, han gick nu, så jag antar. Vid omkant och inte kan snacka. Så att jag vet inte allt det där här tvasset vi utlånar. Och vi vet inte hur jag gräntar. Och jag bor på att komma ner att det. Och jag skulle ta av kaos då jag tar en drutsch kaka och tar sig till öjla och tar den in och inte stått låt. Så att ja och åker som är sjuk och här var väldigt sjuk. Och så öllar strävan till att utminnas det att åka över sjuk och kräva så titlarna och åka. Jag är så inte så snar på att jag vet gott att det är öjligt att säga att när folk dör så är problemet färre lydsamt långt från hinnorna. Men åker som är sjuk, alltså det är följda som att nog för att man får en sån här knut i bud som kvar efter att det är så inte gång. Åker säger nu hur svårt och hur det är. Och nu ser jag Lars upp den sjukor är det begynt att spela mig, alltså hur ser jag ut det? Jag har det funnit, av de allra finaste, då jag klarar sig att ta inte på mig själv. Det är färdig att rum, och jag tar inte alltid att ta in på. Och man får ha det här örna först, att det här, och inte kan ganga och inte kunna snacka, alltså, det blir släckt till. Det blir släckt till. Och så allt det där här, tvasset som man möter och... Och han också säger, ja, jag kände hantan och det här och det här. Han har också Anna och det här gjort så och så. Ja, jag vet det gott, men jag kunde skrutsa för jag förhör det. För jag säger akkurat sanna det. Så det är det inte sen. Det är det trutsa som jag var akkurat sen. Så att, ja. Jag vet att någon är här, eller flera som jag har prövat det och här finns ju kemo, här finns ju strålar. Det här vet jag inte allt om. Lars och Ersten finns ju strålar. Så nu tar jag kvar nere och så skulle jag hitta efter hur det ser ut, hur det mäter och allt så glädjer nere. Och jag har alla tiden helt det att det växer samman. Och jag har helt det till att det är det åttaste som växer samman. Men till det överhuvudet, till spysrör. Så att det håller i spysrören som växer samman. Så spysrören tar 30 sig för jag får. Då elektriciteten är färdbostad ur till att han finns strålar. Så häntan här, hon säger bara kult och kynisk. Alltså, ja, men ta igen inte för svult mer. Så kommer det bara ner att råpa det. Ha? Ja, ja. På ett annat tidspunkt så kan han inte äta mer. Så måste jag göra det. Och det var det. Och som Jansu säger att mamma kontaktar henne. Och var nere och Lars skulle opereras. Så kommer jag med för att han är struplösa. Han är väl spurs efter och med åker och kommer hem ut sjukhusen. Så säger han att jag kvar går och sörst och måste han gå och komma och snacka med honom. Jo, och jag talade så. Klockan tutsjelig i morgon så kunde jag gå och komma hit och frysa det. Han kommer. Han brejer sig taskarna ut vid utlån. Alltså det var ett här till allt det här till plåster till att du ska sova och till skån som plåster till att du ska brusa
Og du har eit at du svever, og eit at du skal gjere okkurst, og hvis du fer i middelen for noen folk, så du støv, og du veit, alt det her. Og det slå faktisk beinen undan. Jeg tøntja seg alt det her, altså, hva som gjør vi i seg taskene? Du kan godt tøntja henne på vetsjon, og så får alle seg lommene der og hjemme. Men nei, det gjør du ikke. Hun får skap, hun er lige en skap. Og klart kjøpte hun et annet skap, hver klart kost alt det noe. Så at, ja. Og, nå stand det vi i snøjontene. Men tidligere, det er til pikkelet til her. Og til dette her som regns inn og i hals. Det heter hål, det en sånn klaffe som sitter etterfra. Så skriver vi i seg bostene, vi i seg her, jeg ser det nå i, som faktisk en propper, så kan han godt drekke, men han kan ikke snakke. Så har man velget, antlevet det her, og kunne jeg drekke, eller snakke. Så at, jeg vet ikke. Jeg vet ikke om jeg skal forstå meg, men det kunne jeg spørre, og spørre nærmere inn til alt dette her. Og på en liten løte vet jeg ikke akkurat hva, nå hva jeg har sagt, og hva jeg mangler å si. Og hun kan spørre, du ønsker ikke noe til det. Men jeg her stadigvæk, og jeg feirer alt som feires kan. Du kvir ikke. Du vet ikke. Og for det var som har kreft, altså, det er noe på andre som dødja som unga til jeg har kreft. Og det dødja lykka. Man pjøs ikke dødja kreft. Og etter tre. Lars jo finnes til å vite at hatt det av sigaretten han finnes til. Han damer ikke at man sier det. Og utlignet som røyja damer til eldre ikke. Men det en verleitje han finnes til å vite. Jeg røkte i eisen i åren, lov og fri jeg ble født der. Men andre sier meg at jeg finner ikke brystkreft av sigaretten. Men han finner det. Bent i høyde at det er av sigaretten. Og det spør jeg stadigvæk. Røyker du? Er det ikke bort, sier han. Hvordan kunne jeg røyke? Jo, han kan. Men så må han se det sigaretten i holsen. Det kan han godt. Og jeg har eisen ikke lagt ned, og så sier det. Anta djupt inn i djupt i munnen noen. Alltså, come on. Det kan han slett. Så möter man nästan. Han skulle till skannare och till han säger till kan finns jag så funna skannare att vara det att fär och vita kvart är till tajum av lov och sånt så vet man inte. Och det var en dansk som var det. Hon, för det första vet jag, ett förfärdligt liv att komma i djungeln. Så att jag var pura svök. Det var akkurat om det tøyene at det ble innsamlet til Ukraina og alt det her. Og så, de ålokturen, de finnes jo skålene til at utstod vi av hendene og rønte sammen inn til det. Ja. Og det som jeg sier alle tøyene, hvis jeg åker ikke har det godt, hvordan skulle jeg så gjøre noen øren det godt? Jeg har ikke man kan det. Men det enda så tøy at jeg kom noen førere, og det var en dansk en kvinnelig lakne. Og hun sier at skanner, nei, det kunne jeg ikke, det var nok for dusjt. Ja, tenkte jeg, ok. Så har vi etter ikke snakket om, nå skulle jeg få dialysen at før. Hvordan skulle jeg få dialysen at før? Da jeg ikke kunne tente en skanner. Men så var det etter ikke en lunkalakne som var det at før. Han sier, og han sier, du skal rynkene, og du skal ha alle disse prøvene, alt tjekka og så rått. Ordentlig fitte med vår. Så måtte jeg si, jeg tror, altså, en dansk vær, og her kunne du ikke, det var for dusjt. Så sier han, hva skal vi ha? Skanner langs en betalter, og til det koster det bare tenter kontaktene. God i himmelen, altså, men hvor skal en danskere komme her og si, så jeg snar vi åker? Och så är det nöjt att snacka dansk där trät. Till det ringaste av utlån. Alltså hej, det så förstår jag inte. Så kom det här. Men så var det ett möte till alla vänner. Och så blev det kort lunkalaknan ena för den här.
hon hei sikt en ringkant etta. Tog at åka finnje anna sauna skorflanche at som i alderen ui luven han finnje fyrr. Så fyrst kjemt unn her. Og til fyrst hun sier til at han skulle tepa seg. Han skulle evig så kulina som han hei, ja. Så det var så kul när han skulle ha mera muskler och det var en tjej åtta ting hon ramsade så snart upp. Och så säger jag vill ångan hörst säga vid en kräftpatient att du ska täpa det. Du är öjliga gott att häva. Det säger det med. Du ska inte lägga oj, man ska göra sin fejt. Du är att söda något snart mot vi. Ja, och så det ligger så fast i nackan att du täpa det 2-3 kilo. Du skuntar att reda det på att. Du gör allt för att få det på att. Och så får du ena för att träta. Ja, nu blir det trej. Men jag är så långa lagt någon. Hon säger så ytterligare tingsne. Och så tar hon mig färdig att ramsa allt det här upp. Så säger hon, hickar hon på honom. Så säger hon till, är du säker att du köper en depression? Vi må ju när vi är. Hvis man inte har haft en depression och är så är man finkärna. Men i är det inte så här rosta som vi ser i Jansö. Jag har gått inte till listerapi för fri lammage. Det har gjort på olycksaliga gott. Det är något som krabbar mig för att bjöva det som är sjuk. Och det är ordentligt gott. Jag tycker inte att jag klarar mig så gott hvis jag inte är det. Och så är det i Båtelbäta i snö. Det är själv hjälp av bolkor under krabbar mig för att bröstkrabba. Så att man kan alltid snacka. Och hinne, hvis jag har hoa snacka, kom snack. Jag kan alltid snacka. Då har man inte stannat hemma, inte har gått så jag det kan. Men jag kunde alltid ta och prata och en kaffe med honom. Och inte problem. Då är jag färre. Förra slag. Manglade jag några spurningar så kom spyr. Tid kommer ni att komma till mig. Jag vet inte vad jag vill säga. Men spyr mig. Jag svär. Fint. Ja, det är största lur att få. Nu får jag åka att få en kaffe och kakor. Och jag lovar en borg här nere att det blir fisk där. Så tänk mig, hvis det är lejp upp och få att det är fisk, så är det inte fisk där. Eller så vill jag bara åka, har vi inte till att styra borgen. Tänk färre bara i vår prate. Kanske prata med någon annan för att få att kaffe och få att det kaka. Och så har jag tagit och tagit som tar teker att få örna till. Så gör så väl för att få kakor och kaffe, te eller vad det är. Och prata. Ja, och ungefär lyssnar vi här i skrånne. Folk stannar upp igen och röna fast kaffe och det är fina grejer och folk har hoppat att få oss här, gärna som de vill, ja. Och tackar alla bara så att det kommer till hela. Och jag håller av fram till klockan kvart över 11 i kvöld. Och det här är flera tonlaginslö i Kim och Jasmarna. Och så får jag att dreja lottsällanor och allt detta på kälja. Så är det vi på det här? Ja. Annars hörde jag när jag söv om att det var en präster som mötte en sån bomlare som var lite luven och härst. Så säger han igen till minst till till ångkande för sent av en dom. Ja okej, okay, så bojen har lött sig. Var sex, så rådläst i syndet ut. Oh, dude.
Deilig sanger. Og så færa åker at lursta etter Kim Hansen. Ja. Han får sikker deg sanger for Tell vel om åter Kim. Kom, Gjønna Klapp. Ok, ja. Og så kjører vi Jesmaren i eisen og hjelper honom. Kjører han eisen og klapp, kom. Yes, tvær sanger for at Sintjo spela. Anna er Sintjo seriøser, og henne er Sintjo latt, vil jeg sige. Og ja, til nekva åkken som har krabba meg inn i Løyv noen pap, men for lærer i Fes Nettelvøy, han har krabba meg inn i nekva hver ansvar. Og ta spalt i henne her sanger til lærer for nasjonen. Det er en salmer som som helst i Brekkenen har omsett vidt arbeid under Gulløven til Ann Linnett og Johannes Møllehave, presteren, til kjenne Johannes Møllehave. Han var i førgen her i nekka fyrlesere, ta spalt i nekka løvene til honom, og førskund som held seg i brekkene i omsett. Og med landa omsett til han her livande hendor, så alt godt her var sin dra vogn. Drott kvar i en mer vende Luive skal enda så ung Men i vei her halda nu livan i hendor Ja, i vei her halda nu livan i hendor Sursta lødan sursta ljaus tendra, og sursi tu fyr. Men i vei tær, halda nu liman i hendur. Ja, i vei tær, halda nu liman i hendur. Angen kan noa til Vinur tjater stendur Hjolpars leisur er Men i vei Tær Halda nu livan i hendur Ja, i vei Förva mun i år Men tanka til tun sende Bryter i bæge bor Ta i vei Her halda nu livan i hendor Ja, i vei Her halda nu Bengen og deia tøk Lustljaus nýur brennur Så lúvi á Meri bæ Hi.
Så har jeg sendt tempo, mine damer og herrer. Her kommer masteren. Kjenne to henta mastar av mann Havadli av vattni og skoj hans vann Han vendi at det høtt i han et egen om vann Han åkken enda fett i han vil lege han om fann Kjenne to henta mastar av kopp Han sæde mitt en skoj tro han kan ur vid i snokk Han mette i en matta sted som menneska flott Så vær og vilje han i dødt med nokk No hell for the need of you samari otra out ano con pay again god suina echo call as to evita at mondo at land bra Du hända master man Han tempo följt dagar det är väl ämt och gäng Du möna hus och luft i stein och ransman av bo Jag går ut och kyr jag mig och to Det känner du hända master man Han klarar till det vatten fäck en pärla du och in Han säger att det smar på att den är kommat på moj Jag krossar undan över han vänt och såg No hell for the dinia fiao samario traos I'm not from pay again god suina ecto caos I still with vida and mondo na Mastaren. Cameron, takk for det. Wow, fantastisk. Så, ja, nå stender jeg skrønnen som er her. Jeg vinner at tølen for Lotaseler vil ha kunnskjørt. Og til med anker av forskjellige personer kommer og fikser til alt. Magnus, jeg har ikke forstand på det her. Jeg dog ikke å lese tøl og sånt. Nei. Tjue. Jeg har ikke prøvd.
Det var gärna, kan säga det. Jo. Annars så attla ta ver faktiskt så läs att åka för att spela jackarna löten nu. Vi ser grejsättningen upp och vänta stolen och vi så är det en jackablad in i under stolen. Mm. Så Olof, du blev fangad här. Ja, ja. Ja, ja. Han såg gratis i det pänken, Olof. Det är så vajlar. Han markis ju under stolen. Markis ju under stolen, ja. Tjev en jag klapp och tjev en jag sen när jag kom. Fantastiskt. Är du glömt? Ja. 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 Här är Axmalis. Här är Axmalis på bänken i Kolpa. Gavekort för FO. Vi är nummer 32095 som vant det. Nej, ja. Attarna, hvis ni äger hepa en del och vunnit så kunde jag kontakta mig. Annars vill det att slå upp alla ställen. Facebook, hemmasyn, jag krävar med spelaren, alltså vinnare och tullning. Så de som här var vunnit kunde jag kontakta mig. Det stämde nyast och låta sig alltid. Telefonnummer till mig. Ja, som sagt. Gavekors från FO, vi är nummer 32025. Gavekors från Atlantic är nummer 2023. Och gavekors från Hotell Följön är mer att gåa. Vi har nummer 15, Nutsjutrus. Gavekors från Hotell Brandan och Hafnia ta Fista. Det var nummer 1919. Och det nästa gavekors från Brandan och Hafnia var nummer 222. Gavekors från Nemo, 1000 kronor, vi är nummer 824. Gavekors från Rokoko är nummer 571. Gavekors fra Parsk Styling, vær nummer 238. Gavekors fra Jysk, vær nummer 430. Og atre gavekors fra Jysk, nummer 2235. Og det tre gavekors fra Jysk, vær nummer 2220. Og det siste gavekors fra Jysk, vær nummer... Ja, jag måste ta fram det. Shein runt 12 years. Och så då går vi kors från Salong Apeyork. Nummer 2204. Och går vi kors från Salong Soldron och varje. Nummer 1123. Går vi kors från Glastovne. Nummer 1266. Och går vi kurv från Glastovne. Vem nummer 2804. Går vi kors från Bakkus. Vær nummer 225. Gavekors fra Tja Angeli, nummer 420. Ørstjæv i Mæti av Torchnon, nummer 2816. Gavekors fra Sorella, nummer 2646. Og gavekors, det siste gavekors fra Sorella, vær nummer 2625. Og køyre er det her ut av heimasøyner, og så vil det ha lyst. Inni av Facebook, alle mulig stedende gjestene. Tack. Ja, så får jag inse att det är lucka som har vunnit. Jag kanske omkring er här. Jag har förfärdat någon arm så jag fick en affär ett sändande eller ett skriv som heter rockning för altartalv. Och tann altartalvan henne har så brukt några färger och varför att göra sig inte lokalt upprunnande var det ganska dangst men för att göra sig inte lokalt så är det två malare kvalpa som har gjort att renovera altartalvan i Kvalbra kärste och så ser jag där skriva rockning det kanske finns lite pisk för jag kunna skriva sin det så alltså vi gaffel eller så vars. Men kan man ju ställa sig där på ett och så skriva där pennar i handskrift måla altartalvorna i Kvalbia kyrka. Ratta en stavfel i Örenbo och färnisera allt det touch boy i 588 kronor. Just nu
Jag är snutt av nösa Anna Rövaran och ratta en finger ut honom, 350 kronor. Och pussa Pontius Pilatus och ge honom nutt av päls och sparsla där inkasta. 1045 kronor. Sett nutt av Vanger, Angelo Gabriel och Hampom hans här fjackrar. 405. Gör himmelen sin till större och sett några stötter att roa. 670 kronor. Reparera det hela i Magdalena. Man blir en leka i nekra. Nej, nya världsmyorna ständigt. Det var hört att leka 1545 kronor. Skock var hästen till Elias och mest vunchen till himmels av nutchen. Nej, vägen har haft. Skock var amator. Skock var hästen till Elias och mest vägen till himmels av nutchen. 1240 kronor. Kanada klautur jomfrunar her og strøgstamen her og her. Løytjan hundra åtta forskroner. Gjørst verens enda sindi langre. 640 kroner. Og så kommer det, eftersom det er kvalpa, forbannan det var flor i kvalpa. Reinsa deia her for florlort, 3360 kroner. Summa summarum 12,500 kroner. Ja. Så sitter där här på ett, du kan huxa att det sitter här på ett, så letar det hin, alltså, att här 12,000 kronor, att allt i världen för lite. Nej, nej, jag säger att det inte är så förbannat gott ett arbete. Nej, jag får inte skriva, skriva ett löjde noll, skriva ett nolla träd. Nej, det ger jag inte, skriva ett nolla träd, säger jag. Ja, så ska det vara förbannat löjde, säger jag. Ja, det är gott att han kan finna en sådan fram som där är. Eller så var det en kvalbyggs och doktor, det har jag kört för det. Spärra var det en kvalbyggare? Nej, det var. Låt oss se, det var sumpingar. Sumpingar var det doktorn och så tog sig doktorn via natt och fram sig. Jo! Alltså hevet du ett alkoholproblem? Nej, det helt har bestämt inte, men konan hej. Kosse då? Ja, hon blev frätt och kvar fram drack. Så. Annars så nu är så fint kakor där ute. Låsar jag kakor och allt fint. Förut inne ta ja, jag vet inte hur det var. Det var nog inte så vanligt, alltså som man för att det är 20 ganska 30 år, så var det så vanligt att ha lagkakor i brittlopp under familjen i Gossi. Jag vet inte vad det här var. Och så var det en, han var bonte och ville ha det bästa som var. Och han är så fint jag vet från konene, eller kommande konene, att han skulle ha tvörer till, hur heter han, Papi och Akka, så förstimorna, att tjejparna lagkak. Det var lagkak i brittlopp, det var fint brittlopp. Han får så att förra det och vi lejpe. Det var en juvier kom då. Och han gänkade så alla vägen ut var ett orna fjall och ut att förra det. Och så kommer han och var syngde av lavkaka. Hon var så förskräckliga stora alltså. Kanske kossar han skulle till Herberga sig i lavkakan. Men han kommer så att till Famjöns och om och akra hon var hövskockor så hon var att han smakar som skulle komma åt det som var syngna i kake. Och han öppnade, så han hejade så det driver lejpon. Så nu var det tvär, så säger han, är det en lagkakare det? Nej, säger jag, vet inte. Man har ringt att fatla sig lagkakare. Jag köpte bara två kassar av klein hos dig för att säga. Det var kunnat göra det samma. Men annars så tackar jag så för att nu har du hon alltså. Tore Mikkelsen är ju runt och snackar med folk och då är fantastiska väl att här var Sendegar, så här klockan fem och något han haft i showarpen under något år och han är rulla fittor och utlamman alltid. Han var 16 stora tvörer, så var han ute i Rickard Thomsen. Och här kom han in och så spurtade han så grov, så säger han vid Wilhelm Gekkar. Hur så något folk arbetar i Rickard Thomsen? Helton, svarar jag.
Ja. Han klarar alltid att svära attor. Är det sagt? Robert McBurney platt för att tälja en av för någon annan sjön. Då har han haft en spårnakapping i en av flåtbollsvarsli i Vaje. Minnas likt en flåtbollsvarsli när var vi? Det var flåtbollskappingar och det bästa att det var varslenar. Och så har han en spårnakapping och Ancho vill upp med Villen. Han kom upp. Och så säger spårnakapping kvät. Ta vad han snakar fram om Armenia och Banja Luka och Gorno Karabakh och allt det som var framme då. Så säger Robert, kvät är Nagorno Karabakh. Det var en bojer. Kan det Nagorno Karabakh? En lampkärm var han att väl. Han fick hållt steg för det. Är sagt när han är väckad till Tomsen? Va? Så snart jag var på en dag och så kommer han det var alltså kvällbok han skulle köpa en trillebör och så färre och uppar med trillebörn uppe i loften så färre där upp till trappen där på kvällbyggen att han var att man inte var dig för det syr han alltså det är otroligt alltså att man kan säga så här att vi kunde han alltså men jag ser inte fett så att jag var. Det var en som jag mötte en dame och det var blivit gav och det var närska så att det skulle lyckas att pröva att vi var mer samman än det hade varit och det skulle fyra gånger hemma till föräldrarna och han var bjöd till döra och så var det så han helt enkelt skulle göra sig sin rot visst han nu blev till sin mer en prat så han får om apoteket och så skulle han ha en packa hytton och så var det öla bracklier ja en packa hytton ja tekar när kommer jag ger en trutchan sig han så och tar det så allt där jag och så nu följde nu kommer det hon kommer in vi och lejande vi in och det blir settled bars och här sitter föräldrarna och så spyr han om han kastar på bia borbön och han bär och bär och bär och bär och så tar man inte bli färdig där bia borbönna. Det är så allt var ivstade det äter och så kommer han upp på kammaren till henne. Så leder henne, alltså gå vi, alltså jag visste inte att du var så religiös. Nej, men jag visste helt inte att jag pratade med apotekare, säger hon. Jag hörde gärna söv om jag har ganska fortalt annan för mig, jag minns inte hur man fortäller hver, men det har varit en, jag kan ta det till kjesa fisk ganska, det har varit, om man ska göra en lösning i utarpenen så må hon vara malrättad till den botten som ska häva henne, det vill säga hon må vara också precis så här, det har varit Dorsna kommuner och Kotlafjörle samman, så var det inte ordentligt att vara gira till att täcka Kotlafjörle på i ordentligt, och så var och gale och vatten under Kotlafjörle. Så sätter han lösning i dumma nej och utvärpen av mitt det är att från Torsland kommun är kolfringar till koka vattnet. Okej, okay, ja. Så ringde jag kolfringar på Sandvåg. Spörde om han nej till koka vattnet. Ja, det passar. Det passar. Ja, Nappig och kommer arbeta i Torsna kommun då. Tar man inte brottna här. Han säger att han är kolfringar. Så det var. Men annars är han söv om att det var en katolsk präster som kom till förrjar. Och han skulle ha kanske en annan meniga. Det var en meniga i haunen. Här är några nonnor och några folk har träd. Det kommer inte någon undan nonnor, men ja, ja. Jag hade där finns det mer än så några filippinskar i förrjar. Så det är bara gott. Men han helt det att han vill gärna få en ära mina också till ära sina förgörna. Och han var ju biskopar, han kom till förgör och biskopar, de kallar sig för pater, alltså det är färger. Och så gangade han en sån här kyrst som är heil framöver här och så hade han en sån kvittan plättig. Vet ni vad jag menar vi? Ja, ja. Och han kommer så land till havnen nu och så han besöker någon här och det var någon här som runt om han. Nej, tvass, alltså. Jag vet inte vad det gör. Och så för han teorin och sånt där läge och nej visst körde han här var några kyrkor och något så nej här var nog inte några chanser så för han i Österötna
Og herra god, altså jeg var en bihus per folk nesten. Nei, her var han ikke lukkjent. Så var han klaksugar. Ja, visst kjør det. Her var tvei som stod. Han først heldte at det var IKEA, men så han hadde det å testa. Og kyrkjan stod og trådna igjen. Nei, her var han ikke sjans. Våa Norge, men nei, jeg har noe kyrkjan. Så sa repte eisen. Nei, her var han ikke sjans. Så var han så sjanta ut nei tur, og kom land til skåpen, og her var det kyrkjan, og her var det sånn. Hus eisne og nei, jeg visste ikke. Så kallte han så var santa en tur. Så kommer han den der bygden og ligger åpen for gjennom og stender en ilta den her kyrkje fra 1835. Og han fann ikke annen hus og laus og relaterer. Her var kanskje en chance. At, han kommer gangen til bygden og så møter han henne sant ikke. Kommer gangen til sin rådlande gang og leie. Så han går der igjen. Ja, går der, sier han. Ikke det der reka med, men kyrkjøren ikke der venter at du fram. Ja, säger prästen. Jo, det där budskapet är i ordan. Jag vet inte gott, men det tog jag att ge er färger. Det tog jag att han väntar att och fram. Ja, alltså, jag är själv fem putt, men alltså, kyrsta väntar för tanskål. Rätt han vet jag mer. Nej, nej, säger budskapet. Jag ger er färger att flera tusen ton tillsammans. Ett och till han. Jag såg ganska att det var bättre att buksna än att och fram till att Sandika, du har gått att täcka till. Så. Da möttes tvären på rotetten och så säger han, nej, hur så gonger? Nej, det är gonger. Ja, gott, jag gonger. Och typ, hur ser du ut där? Nej, jag har det gott. Hur ser du konan där? Konan är till värde vid henne. Hur står han? Jag har honom som en gommel kom åt och skuffa. Vad säger du? Hur står han? Ja, ovasta skuffa, hon fäst i tjattor och nyaste fast i tjops. Och så var han så förbannad tjata Sverige, men så var det bara vänt en hört, säger han. Annars så moderna jag tog ju nu, man hör ju något om att allt ska vara så grönt och sådana här. Och så var det att hon är grön, alltså framläsland är grön, och ja, manadagen och söndag, då går det så ur, det var mitt och fjärs och forsmedel sekund till alla dagen. Det var så grönt att det var via brästa allt. Och så snackade jag han kom från Ejon Olsson, han spelar och bor i Nurren. Han är en maskinmästare, han sagt att det var nästa Nurren han kom, och så var så grönt att man är garsna istället för maskinmästare. Ja, eller så alltid också tjejligt att Palsöld ska göras om till ett öjshus. Skojtebana. Skojtebana, ja. Ett är ägstning till att nu går landkrabbar, han har varit maskinmästare, syltet, sen tog jag och syltet, tvär manar. Jag var borste i 4000, jag spog i 8,5. Slakta i 22 kilo. Det kan vara en slåfäll tjossat. Han skulle ha varit med vin nu. Men nej, det var en havnen, jag var en kipare var kommit hem. Och han är lunch och borste, och konan, hon var först ut en kväll till ett eller annat. Och han som ledde bötten, han var inte några... Jag är professor, jag lägger bötten och det var en rikva bötten inne här och det larmade och lanterte. Så plötsligt säger jag, vad ska du sånt? Sjönk? Nej, vad ska du sjönk? Sjönk vet du gång, färdigt. Och så får det man ofta och så får han upp och veta om det är nog hela aktieordet. Och så hickar han under en dögn och så, hvor är du? Ja, jag fick kvinnor synar, ja. Ja, hvor ligger du? Jag tar det inte annat, du vet så. Du vet så kom han dörr. Det var bara loftet, jag lägger sig ägstning. Så la sa att mamma Vera synte mig då så la pedagogisk men när man är på skipet kanske. Ja. Ja, jag ligger lite hålig. Ja. Man måste se vi en lite hålig. Ja. Ja. Till så la att familjen som blev blåsen rakt av krabba för en gång ja. Och det var så att jag hade kona sjuk. Och det var 18 december. Så att det var en öjlig jobb, men hon kom med behandling beina av henne. Och det gick öjlig som förr inte. Och det gick helt fantastiskt gott. Och jag kände att det utlävde kvörsvinna söv vid att säga och behandling och sådant. Men och var det öjlig heldig att hon fanka och ges ner en skrivning till det. Som tandägna hon blev sjuk hade 4 konor blev fanka här, tandägna. Och önskan att han hade fullt näka handtasliga varor.
Så hvis det er noen som sitter her og ikke tårer, vel signa vering ferdig og kan det igjen. Men det gikk fint, og trolig godt. Hun klarer det fantastisk vel. Hun var nok så må, er hun. Men jeg vet ikke, det gikk fantastisk. Og så fikk hun bjøa en par røk. Og det var trolig om han så heldig om han kommer inn. Og finner en par røk, så løg hos fullkomlig haren, tror jeg. Alltså inte diskutera om han lukte, inte tror jag om han blev skattel den gången alltså. Det spurte han om en chauffare med så här i Sörla. Så det var helt otroligt att det här gick gott och omgå kvalma. Så man kan vara heldig att man att det gick gott. Och arbetade också nog och rönt att halta sig. Inte att diska sjukna, tror jag de var så mycket friska de kunde det. Och jag vet inte om sövan passar, men jag hörde att jag förut tog var det nog som nästan spojde sig i hela och hem. Och så var det någon onkel Lackne som var ett sagt att skulle svöra en tjej och dem spära körstabletter. Och det begynte, och det hjälper sig nog. Det är inte skjuttlån, men det hjälper sig nog. Och bara det är ett ordentligt stort framsteg i behandlingen att man att det kunde göra det och göra det lättare för dem som skulle ljunga det där. Man står ju själv och kommer att träffa det här. Och ett annat som jag är som tog tankarna ta. Det är att man är faktiskt öll heldig att man lever nu och inte lever för 40 år sedan eller för 100 år sedan. Det så var helt galet. Så var inte chanser. Så la man under grön tarve. Och självt om inte allt är perfekt så höll jag isen till att det som är gott, det är gott. Och det är de som är skriner som tjänade alla politiker eller några politiker har till, vet du. Men det är en politiker som pressar ju av, vet du, och jag kan gå se hur det är, Karsten Hansen. Han körde ju, och självt om Karsten Hansen ger sig av en politik som hon kunde höra, så tackar han för det. Och det hade jag som var skäl. Men nu ska jag ge smärn, och jag ska vänta till glädje, och för att höra Jens Smärna syns jag. Tack för det. Okej, det går. Og hvem vil vi gjennom? Ja, jeg finnes ikke en sang som kjenter kjent bojar men det haun det var just texten till. Och han för the grand tower för Schilling Lexiano Ken Paulsen. Och det är sankus möter luckan i över gott. Så man ska leva men man kan och göra det gott. Det är pengar pengarna som gör det. Man lever gott men det. Jurie. Fast du var natt in i hesa vei og vidar ikkje takk vei og i lakna nokon be Lui vi så limes i fåa her a jør lakna en tidkis løgen stundum nørat och som i enda löjve vi fattar sorg och nej strojast av löjve fyra mät och dagligt brej under spinna guldtråd och löjve tid loud fulla att ej höra till lära Krista om vi att du en lightar om att hans is long vi god led to work knyta kanst ägna kärleksbarn
væri best at be. Hjärsta tutt, det var inte en rätter vin och re. Vissa tärra nejna och kvät vi månen tjej. Ser att ei vaikon whatever tear day run at the off but time name we to in und shift at from taxi me und lege to will you turn right and say dir gaben största vatten we to can't stay. Stort tack för det. Nå, men för att jag är sentimental och allt det här så får jag ut att rocka sig inte. Och det är så positivt. Här som sangen här är släsangren till Rynkeby som jag samlar in till ett enda mål. Sangen är You're the Greatest. Han är lite liknande. Jag är här. Dave. You're the greatest of them all, you are. You're out of reach just like a shining star. You're the greatest of them all, you are. You are, you are, you are. You're my blue star when the world is gray, and only you can melt the ice away. You're the greatest of them all, you are. You are, you are, you are. When I'm down, you bring the sunshine. That keeps me going on. You're the promise of a brand new dawn. You're the greatest of them all. You are, you are, you are, you are. When I'm there to turn the lights on, you're giving meaning to that old song. Yeah, yeah. Oh, nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change. Tack för det. Och för att synka nummer 5
Och tar bara komma sin att spela vi så tar vi en är ungur och en i gåon där. Lövsmynd nummer 5. Han ut och prova för ja. Ena för. Ja. Er vi bara kom sin vi. En är ungur och en i gåon där. När törvar onche föje brav till a progva tär. I minnest ej mun badna gau på muna grulvo tui. Sink det bara vi hästa kom. Du är det en av vaxen till a skilja kvärt och fort. I vill älska, I vill sinja, I vill fär. Se og nasær evir elska evir. Som alt du vilja til. Nå må sitte her, kom nå. Vilja gråta, vilja flenna, innskja fri i heimen om. Og vi alle tar kvønn annan læran negva løyve nå. Hallo! La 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 Ja, så det att här är upp på Sölan entar. Klockan är 11, ja. Nej, har haft 5 minuter. Vad ska vi synja en lat var sant där? Mina gång. Jag vill en liten sömman som Björn dame som fyllde 5 och förs. Och så var det lyckas med TV omdöterna till Tesla Jeven. Kvart Jeven man är 5 och förs är en gammal kon som äger allt. Och stärkar och att man ska bli via köpa stärkar och sånt. Så det är en av omdöden. Vet du vad du får göra om det? En skrittäljare. Så det är så fruktligt av rollen. Jag ränner runt alla dögna. Då kan du dokumentera hur det är av rollen. Nu tar jag först den kämmer. Nu packar den ut. Och packar den ut och tar och packar eller pent in. Så tar den öppnar det. Och säger, vad är det där för näka? Och man, vad är det där? Det är en skrittäljare. Kvät! En skrittäljare, man. Vad fan nu? Alltså, kär ska han sitta och kär ska han tälja sig? Det här förstår hon inte av. Rasmus, Rasmus, ass. Och jag tänker att de har nått vandringsmän. Hanna går. Oss kan de möta på all världens vägar. Vår folk har tråd på alla markens bund. En ull vi bär på det är allt vi äger. Men vi har stjärneglint och både
se de skjønne soloppganger, hørt bekken sildre gjennom eng og krav. Hva synger vi nå? Hørt fole sangen over blomster vanger, og sommer ruser i en stille natt. Og vi har en drøm, en verden bak vår panne, så langt den räcker är där vi bor. Och där är skyet sköna jul. Sol går ned, allt det blir skumrens tider. Vill bäcken unna oss en melodi. Har vi är vandresmän i världen viden, och ingen glädjestund går oss. Vi tar i mål och ger med åpne händer, så glad och rik är ingen man på jord. Som i norr natten sina stjärnor tänder, och lar dem lysa i en vandrespår. Och så international så la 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 Alltså det står jag vill lägga ut med det där, men det säger det är klockan 11. Ha? Tror ju 0-0 jag gick. Nej, det bara kan se då. Är det då jag är? Ja. Vi går då. 5 minuter det känns det skit. Ja, det är min kakobo. Nej, vet. Jag hade uppdaterat. Helt han är inte uppdaterad. Det här må hon göra. Hos föreslås vidare vad det blir till. Skulle jag alltså, vad gör jag nu? Ska jag fortälla henne gåa? Magnus sänder henne gåa. Fortälla henne gåa? Ja. Vi är så snart. Vi är nu. Vad säger vi då? Ena för mig. Gå, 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 gå. Ja, vad är nu? Jag har vaknat helt nu. ja. Det var sant det här var. Det är kanske där som kvalpingar, santingar och sumpingar. Fyra där kolfringar. Eller jag är så porsnegro, predikar jag. Jag utmötte jag, det minns jag, utmötte jag två rör där jag var. Akkurat begynte jeg, altså ballast og sin dørs var utmøte ut. Han sier alltid, René, hvis han nøyt. Ganske ikke videre hvordan jeg mener vi. Og han sier alltid, da sa han, så dangst, holdt dangst, og det var så fælt og kjil, og så. Så sier han at han kunne vittne til han. At han er hvis han nøyt. At han fikk, da han ble frelst dår, da fikk han en sånn evig han fred til sine inntre. Så han står sig där gör som andra också, minns jag det. Så Porsche kan så vittna i famjon där var. Så var det Semmingsgrens var blev frälst då. Och han skulle vittna, men han var inte ordentligt kom in där Chaukonchen. Han hade ju funnit det rätta malpuren så. Så han blev sån ivrig så då det är menta vi. Då ska vi nu, vi ska inte ha helvets lust. Men annars så vet man att visst man ska hålla sig frisk kan och
och blir raskur och stor och stärk, så ska man äta brej, robrej och skärpekjöd och åka gott. Och så är det en dronk och så de som fruktar på fransbrej. Och han vill bär äta fransbrej. Så säger mamman att du måste äta robrej, du måste äta fransbrej, så ska nätta näga. Nå, ska jag inte ha? Ånsmän tar bär äta fransbrej, där har vunnit två heimskrutsch. Så har vi kört det. Du måste fär ånsk annan fransbrej i Ånglandet och chips. Men vad var det som fortäller man har sant? Oh, ja, nämligen. Det var guldbrittel på santi. Och så hällde det guldbrittel upp. Och så säger en vid konorna att hävde sjunkit jag att ho att färre från mannen. Det var sammanhållt russar. Färre från honom, nej. Men jag ofta flog att ripa han sig. Är du uppdaterad än? Nej, tvärs. Sält. Ja, det kan nu. Nu är sält. Och det kan inte. Ja. Östlandst. Ska läsa upp Östlandst, dans, prick, prick, prick. Det är så Siri läser upp. Kan jag göra nu? Läser upp att det ska till komma. Jag vet inte hur. Det är sommar är... Det här som stadigt stannar vid början av prusen, det är sommar som inte är skälter, men det är flera som är skälter. Jag vill inte bara få äta papur och torsten. Alltså jag sänder allt skält? Ja, jag vet. Det är för att jag lockar sölna. Okej. Okay. Det är utsält. Ja, okej. Okay. Jörgen också. Har du nyast? Börjar gynna nyast? Åh, vad ser jag? Ja, nu bara för sputcha kött. Ja, sen här överste av tinkanesse, han är säljtor för 2500. Ta näst är eisen säljtor för 1200. Nummer 3, ja, nej, tar nästa 3, nummer 100 trus. Han är säljtor för 5800. Nummer 100 trus är säljtor för 1600. Och nummer 100 furs. Jag säljde för 1900. Nummer 105 är inte säljt. Ja, jag vet, det är för att locka sälj. Nummer 200 är säljt för 2300. Nummer 220 är säljt för 1000. Nummer 215 är säljt för 600. Nummer 220 är säljt för 1400. Nummer 230 är säljt för 5300. Nummer 204 är säljt för 2800. Nummer 206 är säljt för 5000. Nummer 206 och nummer 204 är inte säljt. Så visst näkar hur att köpa det. Nummer 204 är säljt för 8500. Nummer 205, 300 och 320 är inte säljt. Visst näkar annar hur att köpa det. Gott skriva. Eller inte. Och nummer 320 är säljt för 11 000. Så här är det några kronor kommer in. Så tack för det. Ja. Det är så lätt att det är som att jag är med och sätter sig och nylar kärre av bank. Han säger att jag lackar mot ända någon. Att åka färre att Jevas nu upp på Söland var det sista som så. Och går sänka en sankar och färre sten. Men jag har alltid att åka mot att få Rebecka upp på sända att hejrarna för det till det. Tjad! Kom, klappa han upp, kom! Tack. Tack är ju för vi att rockna samman kursen upp på Sölangel. Och ger iskorn för tungband. Så ge för jag be alla er som har hjälpt till att detta till tätt.
Om man kommer på scenen nästan. Det som här var däcka bord och pinta och rotta och just mat och servera. Jag vill ha alla. Sigrid, ska testa ändå hitta så jag ser. Så är att åtta gå i hjälp så ber inte till. Ja, ja, men. Jag får bara ju ända. Bara ja, fantastiskt. Gjør dem en fantastisk hardklapp, kom. Og skal ikke se på et trøyfalt, hurra for dem, kom. Jeg lanser deg ved. Hurra, hurra, hurra. Og så er langa. Hurra. Og så halte jeg at tigger standard jeg sender, med noen grunnstand oppe, og så ferger jeg sinja den søsta Sandsjøen. Så vi sang efter noen, hvor skulle det gamle gøte glemt. Ja, og hvis du ikke står teksten sånn her. Kim, kjem du? Fint. Og jeg halte jo for eisen klappen for Moskaren, kom. Jeg gjør stort arbeid her. Ja, og så tale kom fra oppåsølene. 4,5-3,600 ble det selv før i målningen. 4,5-3,600. Takk til hånden når dere hører sin kunde av det. Så synes jeg at han ikke ser mann, og Rasmus og Jeffere. Jeg takker for dere kunde av det, så jeg vet ikke om det var eier. Jeg håper dere har haft det stått litt, så vi kommer av kjønt under alvarslått eisene. Så kommer godt hjem til dere, og alt det beste. Fire mann
Takk for det, og god natt. Tusen takk, og kom godt hjem. Passer på deg. Tigger, omskylda, i noe ene for dere, gå og kjære, kunne jeg ikke bare lukke djeva Rasmus, tar jeg og klappe for øtlenøren, kunne jeg ikke klappe for Rasmus og Magnus Eisner for tonleggeren. Tusen takk for hjelpene. Yeah.